Nej, men alltså min son har blivit rånad 3 gånger. 2 gånger utav somalier och 1 gång ifrån araber. Och han är 19 år och han är ju mer eller mindre märkt för livet. Han vågar ju inte gå ut själv. En annan gick ut i Göteborg och när man var i den åldern var ju inga problem. Idag är det ju fruktansvärt. Hade jag haft en dotter hade förmodligen gått med en laddad hagelbössa och följt efter henne ungefär 10 meter bakom. Det är ju helt absurt. Så ja, nej, det är, alltså, den här invandringen är totalt hänsynslös mot det svenska folket. De har förrått vårt land. Jag är 60-talist. Jag vet hur det var att växa upp på 70-80-talet. Tittar idag, det är helt otroligt. Jag åker till mina gamla förorter på Hisingen, Angered. Det går inte att gå där. Det är ju helt otroligt. Alltså, ja, jag kan inte uttrycka det med ord. Alltså avsky för den här